för mina vänner. Nu är jag på väg till Bromölla. Till den här utlovade filmen jag skulle göra till er. Boffarna är med. Och hela Renault-klungan är på väg ner dit. Frågan är där bak med sin Renault. Och det gör vi på grund av att vi behöver ha platsen. Eftersom det vi ska hämta, som vi har beställt, är väldigt stort. Och frugan ska då hämta blommor och grejer som hon har också fått. Och då blir det liksom den saken med blommor, med hundar, med allt. Det får inte plats i en bil. Så då blir det ju två bilar som vi åker. Och när vi är framme så ska jag filma. Så ska ni få se. Nu är vi framme, vi har fikat. Och gissa något att alla blommor. Nej, det är inte havet, det är Iversjön. Vi är i Bromölla. Och vi ska ner där. Kom nu pappsen. Är dörren öppen? Jag går ner här. Så länge. Och den var öppen. Och där tände vi lyset. Eller? Har jag? Jo. Där har vi att. Nej. Eller? Nej, det är den som är min. För jag vill inte ha orange nos på den. Och där kommer byggherren. Världens bästa modellbyggare. Jan-Ivar Lidström. En gammal nål. Made in Kiruna. Made in Kiruna var det, ja. Jaha. Och hur länge har du bott här då? Här nere. Ja, det där är lite dubbelbottnat. Men vi kan väl säga så här att jag har bott här nere. Ja. Du bodde i Gislaved först. Jag bodde i Gislaved, flyttade jag ner för 40 år sedan, va? Mm. Men här nere har vi bott i, ska vi säga, inte 20 va? Nej. För när jag lärde 18 år. Ja, för jag lärde känna 18, dig. 18 år, 17, 18 år har vi bott där. Mm. Men egentligen så har jag ju bott här nere sen 60-talet på ett sätt, eftersom det här är Sylvias föräldrahem. Mm. Och vi åkte hit ner varenda sommar på semester. Ja, så du var här nere och spridde säden. Nej, det gjorde jag där uppe. Det gjorde du där uppe, okej. Okay. Ja, ja. Så att det var som att åka hem. Det var svårare och svårare att åka upp till Kiruna härifrån. Varför? Ja, det är sträckan nu. Jag fick en sån där omvänd lappsjuka, som man brukar säga. Omvänd lappsjuka. Så att till sist så började jag söka jobb här nere. Jag sökte 10 jobb och fick 9 av dem på en gång. Mm. Och valde Gislaved AB. Och det jobbade jag i 20 år innan Sylvia tog pension och då företaget gick i konkurs och då flyttade vi hit ner. Mm. Då slutade jag arbeta. Det gjorde du rätt i. Ja, du sitter här nere i källaren och arbetar dygnet runt ju. Tycker du gör inget annat? Jag har varit pensionär, kan vi säga, sen hon blev pensionär i 18 år. Ja, du är ju 80 näst. Till 80. Ja. Augusti. Ja, grattis. Det här är likadant flygplan som jag har gjort till dig. Ja, fast Martin, ja, fast min orange framkant. Nej, det... nej. Och din står där inne på soptunnan uppställd så att du ser hur den ser ut. Det är min stick. Stick. Det är din stick, ja. Det är min stick. Och här är ju allt möjligt. Men vi kan tillägga att allt som jag fått om den här plastaskiten ju, men allt som är balsabyggt, det har du byggt själv. Ja, gjort egna ritningar och allting. Ja. Det är Piper Pony Braiden som står på rosen där, det är ju egentligen en skala på besprutningsplan. Alltså titta här. Sen, kan jag ta fram detta här? Det är ett plan som jag byggde för 30 år sedan första gången. Det var en sån du kraschade då när du blev så ledsen va? Ja, det var den jag kraschade. Ja, jag kommer ihåg det. Ute på Vesan. Jajamän. Sen har jag byggt. Men alltså, det är tålamodet som det krävs för att göra detta här. Jag förstår bara man inte. Och den väger inte ett jävla skit. Alltså, ja, den är den liksom... väger ingenting. Min motor är
vägen 3 kilo. Jag spände in den 1,80. Spacklat och grejat då. Här var en kille som ville köpa ritningen, så han fick med motorkåpa, men det här är pluggen för att göra en motorkåpa i glasfiber till den. Ja, så jag måste gjuta en egen motorkåpa. Ja. Titta, där står motorerna med. En jävla hög med motorer. Och sen drar jag egna motorhuvar. Motorkåpa. Vad heter den nu? Kabinhuvar. Det där är en, men till den där kärran som står där, den här, men den är inte skuren. Det här blir... Men du vakuumformar dem? Jag vakuumformar dem med hjälp av dammsugare. Ja, det värmer i ugnen. I ugnen, plasten, och sen så vakuumformar. Jag har gjort en... Ja, jag kommer ihåg. Jajamän. Ja, herregud. Vissa har tålamod. Det har inte jag. inte för sånt. Och sen så... Det här som ligger här, det här är en jigg för att bygga välbåtar. Jag och farsan har byggt 20-tal riktiga båtar. Ja, jag kommer ihåg att berätta det någonting ni hade där uppe i... Om du står kvar där ska jag hämta. Jag har en modell som står här inne. Men jag står här. Den har jag inte gett bort till någon ämne. Akta min flygplan, akta, akta, akta! Det är min stick! Vad sa du hade? Vad använde du för vingprofil för att bygga min? Det var Nacka någonting, vad det nu var. Sådär. Vad var det för vingprofil du körde på min? Det är en speciell Nacka-profil som är tunnare i nosen. Och vass, man säger vassare. Så att man får väldigt hög hastighet och... Har du samma profil på den här med då, eller? Det är sån profil på den här. Det är det som på lillsticken också. Okej. Okay. Och den har du med gjort? Ja, det där är jiggarna. Så det där är en båt som... I verkligheten är de här båtarna 5,5 meter lång. Så det här är skala 1-10. Årer. Exakt hur de ska se ut. Det är sånt som man får på Kina-restaurangen som man äter med. Paddelåra. Sitter man där bak och paddlar. Och sen har vi någonting som på finska heter auskari. Ett träformat, ett öskar som man kan ösa vatten. Perkele satana. Så, och sen så pinnar och staka. Nej, det är chopsticks det. Det är stake. Och sen så... Stake har man i byxan. Två sådana här pinnar sådär. Då kan man ställa ner båten och sen så har man sådana här stötter här under så kan man... Alltså, det är helt skönt. Du har jävla gjort allt. Åh, herregud. Jag sätter den där. Så. Vad är gubbarna som ska sitta i? Ja, de har jag inte gjort ännu. Kan du inte göra skala 1-10 gubbar med? Jo, men det jag är mest stolt över på den här båten det är att det finns hål här bak så jag kan tappa vatten. Och sen finns det ett aluminiumrör i hålet. Alltså, som I går? I det hålet. I det hålet? Ja. Som går fram? Nej, bara genom akterspegeln. Och så hänger man in upp till 30 hästar utombordare här bak. Inte i den? Jo. Nej, inte i den här lilla. Nej, men i den riktiga båten. Och så här är främre golvet. Allting är så på riktigt. Löst och bort. Klinkbygd. Köl. Jo, herregud. Ja, men så är det när man är pensionär. Då har man väl tid till sånt. Ja. Ja. Jag måste göra någonting. Jag kan ju för fan inte sitta framför tvn och pilla mig i naven varje jävla dag. Varför inte det? Nej. Du glömde en sån. Då får jag skavsår i fingrarna. Du glömde den. Ja, men det där är ju... Man kan ju göra som de andra säger också. Man kan flyga golfskum. Ja, det är en sån jävla... Det här är en sån där frigolitrake som jag har konstruerat. Plasta skit. Och det gör väl topp 70 kilometer ungefär. Var det inte sån jag provade för jävla massa år sedan? Jag flyger sån här och jag flyger den här maskinen i 17 meter per sekund i vind. Och den går som på räls.
Men problemet är bara att batteriet inte räcker till att komma hem. Men du måste ju ha kraschat den ju. För det här är en kompis från Kiruna som kom ner med en Miata. Han som lärde mig att flyga modellflyg. Då skulle han flyga den här och han flög. Nej, han missbedömde lite grann. Så han gick med nosen före så den gick sönder fram. Men det är ingen fara. Det går en 6 mm kolfiberstav genom den. Ja. Så att den var bara lite skadad. Inte så mycket. Nej, jag ska inte skada min i alla fall. Men, den... men jag har lite annat också här inne. Ja, du har ju hur mycket som helst. Ja. Jag har ju en till. Jag har ju en sån här maskin också. Vad är det för något då? Är det något... Draken. Ja. Är det där? Viggen. Är det här? Ja. Och Amram-raketer vänder på andra sidan. Panga på kebaberna. Ja. Och där har du vakuumramen när jag har kabinhuvud. Ja, herregud, här är ju, och du har ju, jag kommer ihåg, hela vinden är ju full med modeller med. Ja, det här kan jag visa när den håller på att filma. Det här är den lilla sticken med 40 motor, så har jag flygit på en halv meters höjd över hela Vesafältet i 170 knyck. Och, ja. Det går undan. Jag... var ute och flög och sen fick jag... Vad är den? En och... Jag gjorde ett konstruktionsfel. Det här är vingspetsen. Jag satt gångjärnet efter som spryglarna här. Jag kunde inte fästa dem i den tunna plywooden. Och vad hände? Ja. Kavalgångjärnet gick ut av här så jag fick... Rodefladder. Rodefladder på relativt låg höjd. 25-30 meter. Jag kunde inte göra någonting. Jag gick rakt i backen bara explodera. Kroppen ligger där i bitar. Mm. Och inte bara ena sidan... På bägge... Det hände på båda sidorna. Ja. Och det här, då gick det väl undan. Men det är ju snyggt det när du... 180 knyck. Du satte in. Så servorna sitter inne i vingen, ja. Hur sitter det på denna då? Eller hur? Inne i vingen. Det ska sitta inne i vingen, ja. Alltså, fan, vilket tålamod. Ja, vi kommer titta på den här modellen. Här är vingen. Akta nu, ta det försiktigt. Sprygelbyggd. Ta det försiktigt med min stick. Och här inne i luckan så sitter, ska servorna sitta. Det finns stödstänger här och fästen och allting för vanliga standardservon. Ska jag ha, vad ska jag ha, digitala eller? Nej, kör med vanliga jävla servon. Och sen är det... 3,5 kilos eller vad är det man ska ha? Va? Jag har glömt det så länge sedan jag höll på med detta. Ja, men standard servon, så är det 40 grams. Ja, men 3,5 kilos. Eller vad? Dragkraft, 3,5 kilo. Man kan väl säga så här att det finns inget servo på den här modellen som behöver mer än ungefär 1,5-2 kilo när det gäller skevroder och höjdroder. Enda rodret som kan behöva lite grann mer är sidorodret. Okay. Om du lägger ut den fullt. Ja, du vet ju. Du kommer ihåg hur jag... När du taxar på backen, då kan du behöva lite grann mer, men... Du kommer ihåg, du alltid skällde på mig. Det var för mycket utslag och det var för mycket motor. Så tänk på nu vem som ska ha den. Sätt ett servo med metalldrev på sidorodret. Resten kan du köra med vanliga standardrodret. Okay. Med nylonkuggar. Okay. Men inte sådana där mikro för att... Nej. Det är så små kuggar. Mm, de vanliga. Standard så är de... Mm. Jag har hållit på med modellflyg i nästan 50 år. Jag har aldrig kört sönder ett servo normalt med normal, sådana här nylonkuggar. Jo, det har du visst. Inte som har gått, jag har sparkat sönder. Nej, det var en gång på Vesan, jag kommer ihåg, du fick ju höjdrodet la för dig. Och då var det ju inuti, och det var en sån här, de här, vad heter de? De där som var blåa genomskinliga kinesskiten. Ja, men så, det, ja, men du tänker på de där små häxservorna som du har till gasen på din, den här, HXT. Eller var det Saito? Nej, Bluebird server. Jajamän. Ja, det kommer jag inte ihåg, men... Mm. Nej, du klarade det. Den kom ju ner, den var hel. Men det bara rasslade i höjden ju. Det är ett tankutrymme. Det ligger en tank här inne också. Okej, tack. Men är det något... för det var det vi hade alltid problemet med där. Att man dränkte dem i soppa. Ska jag pensla det invändigt med epoxy eller? Ja, om du tror att tanken ska gå sönder. Jag kommer inte använda. Så lossar du här och penslar och gör ordning här inne. Eller lackar med saponlack eller utspänd epoxy med rödsprit. Mm. På 24 timmar så det suger. Ja, det var det vi gjorde så, ju. Så finns det ingen
risk att du dränker träet med bränsle. Ja, för du kommer ihåg mitt... Bränsle kan du få bort, men inte oljan. Mm. Det var det min sista stick gick åt ju. För jag fick ju soppaläck och sen fick vi inte den rent och sen... Här finns en montageinstruktion. Det står så här, vet inte hur du ska göra, kom tillbaks. Okej, okay, bra. Ja, jag tror jag nu ska du fan komma ihåg hur jag ska göra i alla fall. Ja, men, det har du fäste för vingarna, det är ganska... Vad är det för... Slagigt, 8 ja. mm plywood och M6 inslag. M6, Du ska få lite... Ska man ha plast? Jag har gjort i ordning lite grejer åt det. Vi kan gå in där så ska du få se... Akta vingen! Du vet, är det... Den bara ligga lite lös. Är det man får vara rädd om den? Min lilla stick. Vad har du gjort? Här har du gjort två vingbultar. Mm, med O-ring. Och sen sätter du en O-ring här, så serier, så har du vingbulten kvar i vingen. Okej. Okay. En för höger, en på vänster sida. Vilken är höger och vilken är vänster? Det ser du på ena längre, en annan kortare. Okej, okay. Yes. Här har du ett gasservo. Gasservo. Drar 1,5 kilo. Det är samma servo som jag har med frugolitvinplanen. HXT 900. Mm. Made in China. Och där finns det ett fäste som du kan sätta på antingen på vänster sida eller på höger sida i kroppen. Och sen sätter du servot där. Och sen så borrar du ett hål för den här. Jajamän. Och sen har du en stötstång här och där sätter du på förgasaren och där har du ett plaströr. Så kan, sen när du har fått så klipper du när du vet hur lång den ska vara och var den ska sitta. Så den kan du sätta till höger och vänster. Och det har jag skrivit på lappen, men jag öppnar inte. Men om du tittar på boken, det är väldigt lite plast på, om jag kallar det för hål nummer 1. Mm. Så borra in den i hål nummer 2, så har du mer plast runt omkring, så är den stark och så går den inte sönder. Men det är bara gas och det ger kraft. Men undvik första hålet. Jajamän. Sen har du två stänger till. Det är sida och höjd. Kullagrade horn. Åh, herrejävlar. Alltså sådana grejer fanns inte när jag höll på med detta. Kullagrat med. Är det rostfri? En för... Sida och en för höjd. Det är aluminium. Det är en vanlig 2 mm pianotråd M3. Gänger. Och det här är... Du får borra hålet själv beroende på vad du förservar och ok och sådana grejer. Så jag har inte borrat några hål för dem här. Men nej. Borrar du ungefär 6 mm från fasen på rodet så... kommer den här biten att hamna på den plana ytan. Och då har du 3 mm hål. Lite loctite med. Den är i botten den där. Ja, ja. Så den går tvärs över. Så där har du stötstänger till höjd och sida. Mm. Och där har du en till gas. De andra högen, den här andra högen som ligger till, den är till den andra modellen. Så där får du med till din kärra. Jaha. Tackar så mycket. Stanna filmen. Då säger vi hej då nu. Ja, om du vill se hur de olika vingprofilerna ser ut så kan jag visa det. Men jag måste plocka fram grejer så du kan visa. Nej, det är bra så. Då får du se skillnaden. Ja, men vi tackar. Och vi tackar Jan-Eva med. Hej. Så.